Ordläxa till den 10/10/2017. Tuggar. Blandar. Sväljer. En matstrupe. En magsäck. En tunntarm. En tjocktarm. Näring. Suger. Cirka. Lär dig stava orden och skriv meningar med dem. Mänskliga rättigheter. Alla har rätt att gå i skolan. Det ska vara gratis att gå i skolan. Alla måste gå i grundskolan. Det ska finnas utbildningar till olika yrken. Alla har rätt att läsa vidare på universitetet om de har tillräckligt bra betyg. Undervisningen i skolan ska hjälpa alla att utvecklas och lära sig vad de är bra på. Alla ska lära sig om de mänskliga rättigheterna. Alla ska lära sig att komma överens med andra och visa respekt för dem som till exempel kommer från andra länder eller har en annan religion. Föräldrarna har rätt att välja vilken sorts undervisning deras barn ska få. Tycker du att denna rättighet är viktig? Varför? Varför inte? Hur är det i ditt hemland? Hur är det i Sverige?